Det här gamla lasarettet står tomt sedan 1949. Och jag tycker vi går in här istället för att prata. Följ med in. Grotesk stor. Häftigt alltså. Helvete vad grejer. Hisschakt. Ursäkta att jag flåsar lite exalterad här. Gå upp här. Så stort. Och vilka rum. Här är en vit bord, vit tavla. Här är liksom rum överallt. Jag vet ju inte vad allting har varit heller. Duschen. Vad fan är det? Skåp. Någon som luktar. Det här golvet är dåligt. Jag ska inte gå. Det här får jag komma ut.
Jesus. Det var lite coolt. Alltså det är ju korridorer och det är rum och det är trappor. Ja. Nej, det här är bland det häftigaste stället jag har varit på. Så är det en trapp här, ska den kika bara. Hiss, schaktet, varje grej. Vad coolt.
gå in i vad jag tror är någon typ av kyrkdel. Kan vara det. Ser valven här. Fönstren här och grejer. Och så är det sån här uttag här i väggen för att ställa ljus och grejer. Så man kollar fönstren som är lite speciella. Jag tänkte vi skulle ta fram gåtvåmätare och se om det finns någonting här. Ska se. Jag ställer den. Jag kan ställa den här borta. Hoppas att det kommer någon större. Ställer den där. Långt ifrån allting. Har vi någon här? Oj, vad det ekar. Oh Maria, oh Maria. Kom att ta på den där gröna lampan. Ska vi byta plats? Jag måste kolla om jag har stängt av flygläget. Ja, det var inte kul. Det var avstängt faktiskt. Den blinkade. Prova här. Kom och ta på den här gröna lampan här. Om det är någon som är här. Eller kom då. Och ställ dig bredvid mig. Har det här varit en gammal kyrka? Av något slag. Vi ställer den här igen. Ta på den här gröna lampan. Den blinkar till en gång. Jag hade faktiskt flygläge på. Kom och ta på den här gröna lampan här. Ja, blinka till lite grann. Vem är det som är här? Är det en han som är här inne? Eller har en kvinna här? Så, prova igen då. Har vi någon här? Ja. Ta på den där gröna lampan. Sätt fingret på den. Är det man som är här? Eller har vi en kvinna? Ett barn? Tyckte tänka här. Var stod vi? Oj då. Jaha. Står det här? Om jag går fram lite grann. Försvann du nu? Jag ryser. Jag går in här då.
Har vi någon här? Tänk på det att jag har mitt flygplan, eller ja, jag har flygplansläge på, så att säga. Så det är ingen strålning här inne, förutom det som finns här. Har vi någon i badkaret? Helt ensam i den här bilen. Jag är lite sådär. Har vi någon här inne? Oj. Jävlar, nu skakar jag. Nu visar jag. Känner dig. Var du här inne? Störde jag dig nu? Kom och ta på den där gröna lampan igen. Försvann du nu? Jag ska gå in igen. Står du här? Är du här nu? Är du en man? En kvinna? Eller ett barn? Står det här inne kanske? Det är precis här. De som står här. Det finns ingen ström i den här kåken överhuvudtaget. Kom upp till dig här. Hallå? Kolla där borta, korridoren. Hallå? Har vi någon här? Följer du med mig eller? Följ med mig hit. Det var någonting här. Jag kan påpeka det att flight håller på. Smäll där borta. Har vi någon här inne? Oj jävlar. Ingen ström här. Nej. Står du här? Hissmakaren. Spang du in där inne nu? Jag ryser som fan. Lite creepy att springa runt själv.
försöka få kontakt. Om du ser den där gröna lampan, ta på den. Har du ritat här? Har vi någon här inne? Ta på den här gröna lampan. Den där. Har vi någon här? Ja, nu ska jag gå ner. Det var häftigt. Visst, vilket stort hus. Jag vet inte hur många rum det är här inne, men det är, ja, massor. Och korridor. Ja. Ja, det är spännande att försöka få ihop någonting av det här. Måste jag värt. Så fett hus det här. Här har du den gamla ambulansinfarten. Där den körde in ambulanserna med de sjuka. Så har du en lång korridor inne. Det var där vi kom in genom det där hålet eller väggen. Så det var en lång korridor. Och där skjutsade de sjuka på britsarna. Nej, alltså det är grymt. Det är grymt vad stort där. Jag skulle kunna vara en helt fel timme. Men, ja. Jaha, då har vi varit inne här då i det gamla lasarettet här i Norberg. Och det var en upplevelse. Ja, det var så jävla främt. Provade att köra lite K2-mätare där inne på slutet och fick lite utslag.
Så hit ska vi nog återkomma. Men ja, får tacka det här huset för den här titeln då, så glöm inte att prenumerera på kanalen. Tack så mycket.